picking up a tin. Είχα σίξο μου την περίεργα, θα είναι χαμούκα. Από Αίμπρο κάνει τη φίλμα, Ελίας. Για κάτι μηνάν, δε σκόκα άλτι. Ο, δε νέστη καμπ. Είναι ένα ungdomskamp under 17, over 3x2 minutter. Vi har i rødt hjørne Riti Dason fra Valby IK. Og i blåt hjørne Farah Mohammed. Kom ind i varmen! Men hvad fanden er den her kamera, Sudi? Kig dig nu, det her kommer til at vinde. Stil Dile-te, Bianca! Dile-te, Bianca! Cerrar ke kurmai. Ha, bro. Han leker, han enig igjen. Det første runden også, kolla hva kommer i andre runden, han kommer bli jævel, han er jævel. Hva snakker du? 2 minutter. Gerare! Kom hit snart. Abu Gerare, kall kamera den mig, kom han kerta. Titta om man kan se skärmen, hur mycket det står. Men titta här, det är en skärm här. Bredvid Sebbi. Andra kanten. Mamma Sara. Där. Mamma Faral. 0-0. Nej, han har inte sett. Var ingen fri? Du har satt fel, mannen. Mohammed Qara! Wabba! Slå. Anden omgang. Sidi, han har redan fått poäng där. Det kan inte stå 0-0. Kolla. Han är sjuk, han är Iman. Kolla hur smarta steg han tar. Jag älskar ju att han jobbar med fötterna. Jag kan inte prata och filma. Fuck det, mannen. Jag är en farlig kamera, man. Thank you.
Kolla. Slå Mohammed. Han slår löst den andra killen. Han slår den svårt. Där kommer jag lägga den ner. Var ingen fri. Tredje och sista omgång. Gal, gal. Det var snyggt, eller hur? Nej. En och till. Du jävel! Alla ni jävel. Med dommerstemmerne 15-1 i blåt hjørne, Farah Mohammed.